I oktober förra året meddelade paret att de välkomnat deras första gemensamma barn, en son. Sedan dess har mycket hänt i parets liv. Sanna och Joakims liv kretsar numera såklart kring deras son Gibson, men även på karriärstegen har det hänt en del för Sanna. I slutet av sommaren tackade Sanna Nilsen för sig när hon gjorde sitt sista Allsång på Skansen. Och det blev ett mycket känslosamt avsked för stjärnan. Efter sista sändningen berättade hon om sina känslor på sin Instagram. Men även om hon drar sig tillbaka från programmet, är det långt ifrån det sista vi kommer få se av Sanna. Jag ska försöka vara ledig resten av augusti och lite i september och sen ska jag planera och repetera inför julturnén och göra Funny Girl på Malmö Opera januari till mars. Och så ska jag väl passa på att vara lite ledig nästa sommar också. Jag går inte i pension bara för att jag slutar med Allsången, berättade stjärnan inför avslutningen till Aftonbladet. Och efter att ha sagt adjö till just Allsången, berättar nu Sanna att hon och sambon tagit ett nytt stort steg. På sin Instagram berättar stjärnan om lyckan med familjelivet, ett år efter sonens födelse. För ett år sedan var jag höggravid och väntade och längtade efter den som idag är hela mitt liv. Oktober månad ändå punkt tänk att det skulle bli min favorit, skriver hon. Dessutom har familjen tagit ett stort steg, då sonen Gibson nämligen blivit döpt. I helgen döptes dessutom Lilleman och det var en stor dag där stora som små samlades och firade livet. Livet. Så tacksam jag är. Tack lille Gibson för att vi får vara dina föräldrar. Tack livet. Thank you.
We'll be right back.